har jag två olika kvadrater här. En sån här. Den här är en kakelplatta som är, jag vet inte vad det syns, men den är 10 cm gånger 10 cm. Det är ju en kvadratdecimeter. Och här har jag dragit upp en kvadratmeter. Har jag mätt upp här att det är en kvadratmeter. Och då tänkte jag att jag skulle se att hur många såna här plattor man skulle kunna lägga i den här. Hur många som får plats. Så jag börjar lägga upp här längs kanten. 3 över där. 4, 5, 6, 7, 8, 9 och 10 får plats i en bredd. Varje sån här har ju, sån här liten kakelplatta har ju en decimeter på bredden här. Och 10 såna här är alltså 10 decimeter. Så att längden är ju 10 decimeter. Men om vi vill veta hur det här var en kvadratmeter skulle vara i kvadratdecimeter, då skulle vi väl lägga ut, fylla hela den här med såna här. Och vi har ju en rad med 10 stycken. Om vi skulle fortsätta fylla på här skulle vi kunna få plats med 10 stycken såna här rader. Och då blir det sammanlagt 100 såna här. Så 100 såna här kakelplattor skulle få plats. Det är alltså 100 kvadratdecimeter som går på en kvadratmeter. Om vi tittar vidare på de här. Så sa jag att den var 10 cm på varje, så här på längden och bredden. Och om vi tänkte oss att vi skulle få plats med hur många sådana här kvadratcentimeter vi skulle få plats, om vi la dem på samma sätt här, så skulle vi få plats med 10 stycken på en rad och 10 sådana rader på hela. Så att hela den här skulle kunna rymma 100 stycken kvadratcentimeter. Så då vet vi också att en kvadratdecimeter, som det här är samma sak som 100 kvadratcentimeter. Jag tänkte att vi skulle sammanfatta lite nu och så lägger jag ut måtten som vi sa. En meter gånger en meter. Och det blir ju arean en kvadratmeter. Och det är egentligen för att det, man säger ett gånger ett blir ju ett. Det är så man räknar ut arean. Så sa vi också att vi hade decimeter. En meter var också 10 decimeter. Det såg vi på de här när vi la dem på en rad. Vi sätter den här bredvid också. Och ska vi räkna ut area då så kommer vi fram till att det behövdes 100 sådana här kakelplattor, alltså 100 kvadratdecimeter. Så vi sätter det här också. Så 100 kvadratdecimeter är samma sak som en kvadratmeter. Nu tänkte att vi skulle titta i centimeter också. 100 centimeter är ju samma sak som en meter. Det är alltså längden här. 100 centimeter är alltså den längden också. Och ska vi räkna ut den arean så blir det då 100 gånger 100. Vi kan tänka oss 100 rader med 100 små kvadratcentimeter i varje. Och 100 gånger 100 är 10 000. Så att allt det här är samma sak. Det vi ser här nu, om vi jämför längderna, så blir det ju för varje enhet vi går upp till så lägger vi på en nolla. Så det blir alltså 10 gånger större för varje. Här har vi lagt på två nollor för varje. Från 1 till 100 och sen till 10 000. Och så är det med area att när man byter till nästa enhet så blir det 100 gånger större. Så det är därför det blir två extra nollor för varje steg där. Vi ska titta den sista grejen här också på en sån här kakelplatta. Den var ju en kvadratdecimeter. Och vi vänder på den så jag har ritat upp en rad här med kvadratcentimeter. Varje sån här är en kvadratcentimeter. Och det är ju 10 stycken sådana. Och då kan vi också se att 10 sådana rader med 10 i varje skulle bli 100. Så att då vet vi att det är 100 kvadratcentimeter på en kvadratdecimeter. Då ska vi ta och titta på ett exempel med hur stor en kvadratkilometer är. Och då tänkte jag att det var lite lättare att titta på en karta och försöka göra det här i verkligheten. Och då har jag ritat ut på den här kartan en kvadratkilometer. Och varje sida på den här kvadraten är då alltså en kilometer. En kilometer där. En kilometer där. Och då blir det tillsammans, eller om man räknar ut det, en kilometer gånger en kilometer är en kvadratkilometer som vi skriver så där. Alltså en kvadrat där varje sida är en kilometer. Om vi nu vill veta hur många kvadratmeter en kvadratkilometer motsvarar, då kan vi utgå ifrån sidorna igen, hur långa sidorna är, fast i meter. En kilometer vet vi ju 1000 meter. Vi sätter den här också.
Och för att räkna ut arean på den här kvadraten så tar vi ju 1000 meter gånger 1000 meter. Och 1000 gånger 1000 är 1 miljon. Så att 1 kvadratkilometer är 1 miljon kvadratmeter. Vi tar några räkneexempel på det här. Och då tar vi och skriver så här. 150 kvadratdecimeter är lika med. Och så gör vi så där. Och så säger jag så här, vad ska vi skriva på strecket där då för att den här likheten ska stämma? När jag gör de här exemplen får du gärna stoppa och försöka att tänka själv innan du ser svaret som jag gör. 150 kvadratdecimeter är 1,5 kvadratmeter. Och det är det eftersom 100 kvadratdecimeter, det såg vi förut när vi tittade på plattorna, var 1 kvadratmeter. Då borde 150 vara 1,5. Vi tar ett exempel till. 75 kvadratdecimeter. Och så skriver vi om det till kvadratmeter. Och i så fall så borde det vara hälften så mycket som det här. Alltså 0,75 kvadratmeter. 300 kvadratcentimeter. Vi skriver om det till kvadratdecimeter. Här vet vi att 100 kvadratcentimeter är 1 kvadratdecimeter. Alltså borde 300 kvadratcentimeter vara 3 kvadratdecimeter. 40 kvadratcentimeter. Vad motsvarar det i kvadratdecimeter? Eftersom vi vet att 100 kvadratcentimeter är 1 kvadratdecimeter så måste det här bli mindre. Det blir mindre än 1 kvadratdecimeter och då blir det alltså 0,4 kvadratdecimeter. Om vi tittar på de här nu så ser vi att varje gång vi har gjort dem, hoppat så här en enhet, så har vi gjort talet 100 gånger mindre. 150 har vi delat med 100 och fått 1,5. 75 har vi delat med 100 och fått 0,75. 300 delat med 100 är ju 3 och så vidare, va? 40 delat med 100 är 0,4. Så att vi har gjort det 100 gånger mindre. Ibland brukar man säga att man kan flytta decimaler och sådär. Och i så fall kan man tänka sig att man har haft en decimal där, flytta 2 steg. En decimal där, flytta 2 steg och så vidare. Då vänder vi på det och tar från en stor enhet till en mindre. Och då börjar vi med att titta på 2 kvadratmeter. Vad det motsvarar i kvadratdecimeter. 1 kvadratmeter var ju 100 kvadratdecimeter. Då borde 2 kvadratmeter vara 200 kvadratdecimeter. 0,2 kvadratmeter. Vad motsvarar det då i kvadratdecimeter? Och eftersom det där är en tiondel av det så borde vi ha en tiondel av 200 här. Alltså 20 kvadratdecimeter. Och nu ser vi ju att det blir samma sak som fast åt andra hållet. Att det blir 100 gånger större när vi gör om hoppar en enhet med area. Så 2 blir 200. 0,2 blir 20. Eftersom 0,2 gånger 100 är 20. Fortsätter vi så då och skriver 3,5 kvadratdecimeter och så vill vi ha det i kvadratcentimeter. Då borde det också bli 100 gånger så mycket. Alltså 350.